I Sverige finns över 1 miljon fritidsbåtar. Det betyder att nästan var sjätte svensk äger en båt. I många båtar finns ett gasolkök ombord som gör att vi klarar matlagningen ombord på ett bekvämt sätt. Gasol används ibland också som bränsle för kylskåpet ombord. Rätt installerad och skött är gasolen en säker energikälla. Här kommer några enkla tips och råd på vad du som fritidsbåtsägare kan göra för att dina gasolinstallationer ska förbli säkra. Ta för vana att kontrollera tätheten i gasolanläggning varje gång du byter gasolflaska eller minst en gång per år. Om du behöver kan du få hjälp med täthetsprovning eller läcksökning av din båtklubb eller ett varv. Tänk på att alltid förvara gasolen utanför båtens bodelar, gärna i ett utrymme som är ventilerat till det fria. Gasolflaskan ska alltid förvaras stående och vara ordentligt fastsurrad så den inte far omkring vid sjögång. Kontrollera gärna att slangen är avsedd för gasol. På slangen ska det dessutom stå att den klarar en temperatur på minus 30 grader. Då kan du vara säker på att den håller bra i vårt kalla klimat. Du kan bedöma slangens duglighet genom att böja den. Om små sprickor blir synliga är det dags att byta. En läckindikator är bra att ha för att se om din gasolanläggning håller tätt. Läckindikatorn kan placeras i det ventilerade utrymmet nära gasolflaskan. Om du förvarar din båt inomhus under vintern, ta ut gasolflaskorna. Utrymmet som du förvarar gasolflaskorna i under vintern ska också vara ventilerat ut i det fria. Alternativt placeras gasolflaskorna utomhus, till exempel i ett ventilerat plåtskåp. Ta för vana att kontrollera tätheten i gasolanläggning med läckindikator varje gång du byter gasolflaska eller minst en gång om året. Täthetsprovning kan du få hjälp med av din båtklubb eller ett varv.